Jo, ja. Vad ska du göra? Ska vi sitta på något speciellt? Ja, det var varannan herran här. Ja, okay. Så tänker jag det. Ja, ja, ja. In i mitten. Så där, ja. Det kommer från hjärtat. Ja, härligt. Ja, fantastiskt. Men gud vad härligt att se en biograf som den ska se ut. Ja. Fulla. Och människor som strålar som en bukett blommor. Det är ju fantastiskt. Mm. En och annan kaktus, men det får man räkna med i alla sådana här sammanhang. Hörrni, det här ska ju vara nu, som ni, om ni föreställer er att ni bor i en lite större våning så där någonstans på Strandvägen eller så där det är så där ungefär 1500 kvadrat. Så tänker ni att ni sitter hemma i ett eget vardagsrum. Det ska bara se man sitter och lyssnar på lite släktingar som har kommit på besök så där, så vi ska småprata lite grann med varandra. Rubriken för det här samtalet är att vi ska försöka prata om det ni just har sett. Den film som jag tycker sammanfattas så bra i en replik som Eva har när hon säger: nej men, det är ju kriminellt att utge sig för att vara någon annan. Mm. Och det tänkte jag vi ska prata om. Kriminaliteten i att utge sig för att vara någon annan. Och jag skulle vilja höra om att vi börjar där någonstans med det som kanske är det förutsägbara, nämligen er lust till det här projektet. Hur började den? Lusten i att utge er för att vara de här personerna. Mm. Vill du börja, Lena? Ja, för mig, när jag läste manuset så var det så roligt att få en karaktär som är så mänsklig och så osäker och så i en punkt i sitt liv där hon inte riktigt hittar tillbaka till sig själv och vad hon vill. Och hon har liksom nästan glömt sina drömmar. Och det tror jag väldigt många kan känna igen sig. Att man är så duktig och man vill så bra. Hon har ju varit fantastiskt duktig. Och är duktig i sitt jobb. Och har liksom glömt bort att vara själv. Och det där tyckte jag var så gripande. Och så ja, det är inte många som inte kan relatera till det, tror jag. Så det blev jag väldigt sugen på. Och sen när det tog fart och vi började... så läste vi ihop... Mm. Och jag var i New York och Rolf var i Stockholm. Så vår producent på Nordisk Film satt ihop Johanna Bergenstråle och satt ihop en slags läsning då vi möttes över Zoom. Över Atlanten? Ja. Någonstans i mitten? Ja, och då läste vi tillsammans. Och jag satt på ett hotellrum och min man som är regissör, han kröp och försökte hjälpa mig med det tekniska och vi skulle liksom spela in det. Han ville inte synas i bild. Nej, han ville absolut inte synas i bild. Ja. Men det var så pass otroligt roligt. Ja. Så det gav... Men varför? Varför var det roligt? När ni läste första gången, ja. Vad var det som uppstod? För ni måste ju läsa massa manus, var med på massa möten där man läser saker som inte blir av eller som, där det inte känns någonting. Både jag och Lena har lärt oss ett nytt ord som jag tror och det är kviller som betyder när det liksom det stämmer. Mm. Och det kan du liksom bygga ut lite grann. För min del var det när det bollade fram och tillbaka de här replikerna. Det gavs och det togs och vi prövade varianter. Trots att det var ganska maskinellt liksom över det, så kände jag liksom igenom den här rutan. Därför liksom, jag hävdade bestämt. Vi träffades mitt över Atlanten. Liksom, och där som tjang sa det. Så i ett kviller. Ja, i ett kviller. Ja. Kan man sätta ord på det då, det där, och nu lägger vi bort all artighet, för det har ju alla sett här som har sett filmen, att det finns, att det är ett kviller, det finns en slags energi mellan er som man inte kan, man kan spela mycket saker, men just, man kan inte spela det här att man får lust på varann, att gestalta ihop. Kan man säga något om det mötet? Jag tror att risken är lite grann, om man säger någonting
för mycket om det. För jag menar, naturligtvis så har jag, menar, jag har följt Lenas karriär. Jag vet vad hon har gjort. Att liksom få möjligheten att spela med Lena. Redan där har jag menar, det går att gå in på IMDb och se vad hon har gjort. Och när hon väl visste så, liksom, så slutar man att titta efter hälften av filmerna. För man ser vilka hon har jobbat med förut. Liksom. Men jag menar, samtidigt så är det någonting som inte ska... Man vill ju inte analysera sönder det heller. Nej. Riktigt. Därför är det någonting som man vill bevara. Liksom, mm. Kan man prata om motsatsen då? Om man inte kan prata om det, kan man prata om motsatsen när det inte kvillrar? Vad beror det på? Mm. Det kan väl bero på många olika saker, tror jag. Det kan ju bero på att man är på olika ställen i livet. Att det liksom inte... Det inte går. Det kan bero på olika nivåer. Det kan bero på personligheter. Mm. Vi har försökt beskriva det lite grann som varför fungerar. Att vi liksom är, även fast vi har jätteolika karaktär, eller karriärer och sådär, att vi liksom är generationskamrater har vi sagt. Liksom. Vi är faktiskt födda samma månad, samma år. Och vi har gått på scenskolan samma år i Sverige. Och den här basen. Och sen har vi jobbat, gjort filmer och jag tror att det är väldigt mycket som är likt. Och det är inte alltid att det kvillrar bara för att man är lik någon. Men den förutsättningen tror jag att det känns väldigt hemtamt. Mm. Och om du då frågar motsatsen, om det då okvillrar eller vad vi kallar det för. Då är ju det att då får man jobba. Mm. Men, och det är inte alltid man har ett privilegium att jobba med någon där det känns så liksom enkelt. Men jag tror att vi har... Vad som också gjorde att vi kunde använda oss så mycket av det är att vi är ganska... Du kommer ju till inspelningen och det handlar liksom inte om Rolf Lassgård. Nej. Och jag har inte heller med mig liksom att nu handlar det om mig. Utan nu är det liksom för att vi är så nyfikna och så kul. Och det finns liksom någon slags... Att du glömmer dig själv. Mm. Och det tror jag är förutsättningen för att det ska bli... och det är kanske inte alltid så lätt... för en skådespelare att glömma sig själv. Men det tror jag det är väldigt roligt att jobba när man kan glömma bort sig själva och för det hos varandra. Det handlar ju om de här två rollerna som ni gör här. Mm. Det är ju två människor som på något vis just glömmer bort sig själva. Mm. Och som inte omedelbart är i varandras världar. Mm. Men som ändå möts. Och att det börjar kvillra på ett eller annat vis mellan dem. För de är ju båda väldigt, de är väl båda väldigt ensamma eller solitär på något vis. Eller? Ja, men de har ju, vad jag gick igång på manuset, det är två personer som egentligen står på, om du har en skala på personlighet så står de så långt ifrån varandra. Mm. Det de har gemensamt i sitt liv det är att hela deras livstillvaro är i gungning. Mm. För Evas del med liksom, vad ska jag liksom ta vägen i livet? Jag tappar sin funktion. Vi har tappat vår funktion. Och i hans fall så är jag kan inte fortsätta som skådespelare med en stroke. Liksom. Och det där är man ju inte som publik upplever jag att det tar ett tag innan man förstår att man tror på relationen. Mm. Det vill säga att man tänker att de är för olika eller för lika i sin olikhet. Mm. Men när man stiger in i det så tycker jag att det blir väldigt vackert. Ja. Och framförallt, jag drabbades av när jag såg den första gången just den här att både hemmiljön hos Eva och hos Harald båda är lika ensamma. Hon i sin liksom, nästan sterila miljö och han i sin oerhört teatrala, de affischer och allt det där minne, men som ändå känns på ett vis opersonligt för att det bullrar så mycket. Och där kan man ju bli nyfiken på just de här två rollerna. När har ni mött embryo till de här personerna i era egna liv? Både Harald och Eva. Ja, det får välja fritt. Harald har man ju mött embryon till. Jag har jobbat 10 år på Dramaten. Bara embryo, ja. Ja.
Så det är ju inte svårt att hitta. Men Eva kan känna att hon finns i väldigt många, och speciellt kvinnor, men även män som lever på, man är duktig och man vill och man försöker vara bra. Och så är man så bra som man finns inte längre. Mm. Och det tror jag att det kan jag känna igen i mig själv också, de här när man liksom kämpar och vill och så sätter man sig och tänker, nu ska jag göra vad jag vill. När börjar jag jobba nästa gång? När ska jag börja plugga nästa text? Mm. För det är väldigt svårt att hitta sig i livet och aldrig glömma bort vem man egentligen är, den här 12-åringen i oss som finns där. Som man tystar ner för att det ska fungera och för att man ska vara bra med andra och man ska göra sin plikt och så. Som man måste släppa fram, tror jag, för att kunna må bra. Mm. Nej, jag tänker på det där lilla kvinnor. Jag går tillbaka till det kvinnret. Nej, men jag hoppas att det är så också. Att det liksom, därför att... jag tror att publiken märker före dem. Just det. Att det är kvinnor på gång. För det är, här görs det fysiska övningar. Det hamnar händer på lår. Det är väldigt liksom, de övar texternas kärlekstext. Cyrano de Bergerac, ditt namn bor i min själ som i en klocka. Det övar man på toaletten och genom telefon som om det liksom är. Men de förstår inte riktigt vad de säger till varandra. Och det tycker jag var så härligt med historien. Och det tänkte jag på när jag såg filmen också. Att jag, nu kunde jag ju historien. Men jag kände att de här två, det finns någonting mellan dem. Innan de visste det själva eller började leva ut. Att de faktiskt känner sig väldigt dragna till varandra. Och det gillar jag. Det tycker jag är roligt. Finns det någon scen eller något moment i berättelsen som ni tycker är särskilt är viktig för er respektive karaktär eller roll? För mig finns det en scen som faktiskt, om jag får berätta, för det ändrades under... som kanske inte är ett stort exempel, men det var för att när vi repeterade, när något berättade, han har skällt ut henne som att hon läser som en kassörska och såna där saker, och så sen får hon med sig boken hem och så ska hon få plugga och liksom det går fel igen, ja. Mm. Och då var den lite grann som en samma scen, och så försöker han få, men du måste, vem du är och hur du skiljer, liksom det berättade där och började liksom gräva i henne, och vi fortsatte när vi gjorde scenen några tagningar, så var det lite samma som den förra. Och jag såg i din liksom att nej, det måste till någonting annat här, nu jävlar är jag trött på att han ska läxa upp mig. Så du gav tillbaka på ett sånt här sätt, och det minns jag att liksom, antingen skulle jag ha att kunna skälla ännu mer, men det som blev så skönt för den känslan det gav mig, det var att Jesus Christ, den här kvinnan har ett jävla skönt temperament, att man börjar se på den andra personen med nya, att Harald börjar se på personen med nya ögon. Där tror någonstans för Haralds del att det börjar hända grejer. Ja. Sen är det roligt när vi kommer in, när Harald bjuder in Eva till teatern, som är liksom en helt ny värld för henne. Och det är så läckert, och det är väl lite förhöjt hela, jag menar, skulle man springa in så där på Dramaten, det skulle vara security där som skulle liksom ding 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 ding, någon ner. Men ingenting av det, för det är ju liksom en liten bild av hur han erbjuder henne någonting i sin stora egoism och själviskhet, erbjuder henne att braka ut i någonting. Han liksom offererar henne att hon ska hitta sig själv. Som är jättestörande. Då tror jag väldigt många människor säger, vad har du att säga? Jag har väl ingenting. Det är nog bra. Och det där vill jag inte gå in på och så vidare. Att han liksom tvingar fram att hon faktiskt får ur sig någonting. Att hon mår för jäkligt helt enkelt. Och att det sker på denna fantastiska teatern. I den här fantastiska kostymen. Och att det är nog en väldigt viktig scen för mig. När jag gick på scenskolan och inte visste vad jag gjorde där riktigt, så hittade jag
en frände i den brittiska skådespelaren Simon Callow, som jag har skrivit massa böcker om skådespeleri som är fantastiska. Och han, någonstans har han skrev han i några av de där böckerna ungefär så här, att it's not enough to want to be an actor, you have to need to be an actor. Och för mig tog det var så befriande att läsa det där. För jag tog en, ska inte den här handla om mig. men vad jag vill komma till, det var, man tar ju alla slingriga vägar för att hålla på med det här yrket. Och jag har den uppfattningen att ja, men det här är ju ett yrke, precis som det är ett yrke att vara kirurg eller lärare eller påve. Och precis som påve så är det ett konstigt yrke många gånger, men det är ju likförbaskat ett yrke. Men just den där momentet över varför man inte vill vara skådespelare, utan att man behöver vara det. Det skulle jag vilja fråga er. Varför behöver du vara skådespelare? För min del tror jag det började med att det var enda sättet jag kunde visa mig själv. För att jag var ganska blyg och skrämd. Och när jag fick liksom spela någonting, då fick jag liksom visa någonting av mig själv. Och det där tror jag har fortsatt i hela min karriär. Att jag naturligtvis spelar rollen, men jag måste hitta någonting så jag får visa er vem jag är. För det har väldigt svårt att göra i vanlighet. Det har blivit bättre med åren, men det var mycket svårare när jag var yngre. Och det är liksom, ja, det är att man äntligen får säga som det är. Och det kommer jag först när jag sökte till just scenskolan. Så var jag skitnervöst och man, uff, det är så många och man skulle in där och säga. Och så sitter man där i det där jädra rampljuset och läste någonting vad det nu var. Jag kände, nu berättade jag för de här jurymedlemmarna lite grann om vem jag är. Och det där tycker jag är viktigt. Och det där försöker jag ta med när jag jobbar. Jag tycker det skulle kännas jättekonstigt att inte, och nu menar jag inte att jag ska spela mig själv, för det gör man ju inte, och då är det inget vunnet. Men du hittar någonting i dig själv som du faktiskt kan, du kan liksom säga som det är. Men kan vi, det jag tycker är intressant, kan man backa det? Kommer du ihåg ögonblicket när det först inträffade? Ja, det var det här. Det var då. Sen hade man ju hållit på så här barnteater och sådär, där man fick leva ut saker. Men det var första gången när jag kände att det här må bära eller brista, men nu fick jag berätta hur jag har det. Fantastiskt. Och det kan vara att man spelar fröken Julie, eller det kan vara att man spelar en mördare eller vad som helst. Men du måste alltid berätta något om dig själv. Vad har du blivit? Kanske. Jag frågar, men när har du blivit som mest förvånad eller förbryllad över att, jaha, hittar jag mig själv i det där? Ja, varenda gång. Varenda gång? Varenda gång. Och man hittar liksom, och det roligaste är ju när man är väldigt trygg. Som man är i det här sammanhanget, om man är omgiven av en regissör, en produktion där man känner sig trygg. Annars är det ju förskräckligt naturligtvis, då får man ju bara. Men om man är trygg i en produktion så är det så oerhört roligt att man mitt under en tagning kan bli förvånad över sig själv. Det är då det är riktigt roligt. Eller på scenen om det är ett ögonblick man känner, jävlar vad vi svänger nu. Och man vet inte riktigt var det kommer ifrån. Och det är också den här divine intervention, att det kommer någonting, om man orkar vara öppen, som liksom plötsligt far igenom en. Och det är väl alla kreativa yrken, som man plötsligt, man får liksom någonting far igenom en, som är som ungefär som en, du öppnar fönstret i ett sommarhus och så puff, kommer det någonting. Vad var det för gudomligt som hände? Och det är väl det man söker efter, eller som jag söker efter hela tiden. Men då måste man ju vara trygg på rätt sätt. Inte bekväm, men trygg. Och det var vi väl väldigt trygga här. Vill du svara? Varför behöver du vara? Det här låter ju hemskt att provocera. Varför behöver du? Kära Rolf, är det inte dags att sluta snart? Ja. Men för mig började helt enkelt en väldigt konkret känsla av att prövar jag inte det här så kommer jag ångra mig resten av livet. Och det fick mig att liksom lämna. Men varför ville du prova? Vad fick du att vilja prova då? Ja, men det var en lång tid inom amatörteater och du, som ofta träffar rätt människor, se
jag stötte på en slags cirkusdröm i ett kollektiv långt upp i Jämtlands inland där det var skådisar från Polen och Amerika som bodde där och höll på med konstig teater, sådana ordlös, hårt arbetande, men de levde i kollektiv och allt det där. Det blev en sån här cirkusdröm på något sätt, va? Av att det var ett sätt att leva. Och där skapades det behovet, tror jag, lite grann. Att så där skulle jag vilja ha det. Liksom. Mm. Och det naturligtvis hade jag med att stå på scen. Att jag provar inte och liksom att det här kan bli i framtiden. Då kommer jag ångra mig resten av livet. Och jag har inte ångrat mig. Men sen kan jag skriva under på det här. Det är den här att träda in i olika världar. Det är en som gåva, va? Tillsammans med andra. Det livsförhöjande ögonblick som liksom, ja, man blir liksom beroende av dem. Mm. Och jag brukar jämföra med ett stort, om man tänker sig att man själv är en jättebyggnad med massa olika rum och skrymslen och vrår. Men man har inte tillgång till det. Om man inte utmanas till att faktiskt slå upp de här dörrarna, så hittar man liksom, oj, vad var det här för rum nere i källaren? Använder man sig av det. Sen får man ju behålla allt det där. Så det är som att vi har liksom, alla de rummen har man ju sen tillgång till i livet. Mm. Och nästa gång man jobbar också. Det är det som är så vackert med den här filmen som vi alla just har sett. Att Harald jobbar i ett kreativt yrke, men är låst. Och så har vi Eva som kommer in i hans värld, och på något vis så är det som att hon sugs in i fantasin, eller hon får sitt liv dramatiserat på något vis. Mm. Att hennes verklighet blir dikt. Mm. Frigjord via dikten på något vis. Det är väldigt, det är väldigt fint faktiskt. Kan ni minnas något? Det är alltid roligt att höra något tidigt ögonblick, någon föreställning eller någon skådespelare eller någonting som fick er att bli sugna, liksom luta er framåt i soffan eller i bänkraden. För mig var det nog, jag kom, mina föräldrar var skådespelare, så att jag var på teatern från det jag var liten, jag var på filminspelningar, och det var det livet hemma hos mig, så var det skådespelare och regissör och så jag fick gå väldigt tidigt på teatern. Om man inte hade barnvakt så tog man med sig en 6-7-åring. Jag vet inte hur gammal jag var, men jag var väldigt ung när jag såg Ingmar Bergmans Vildanden där Lena Nyman spelar den lilla flickan. Och det, jag kan fortfarande inte prata om det som du hör. Alltså, jag är otrolig djurvän. Så för mig var det ett sånt självklart val det hon gjorde när hon hellre skjuter sig själv. Jag får gå hem. Ja, det var ett sånt där ögonblick då man tänkte, det här, det kan verkligen drabba människor. För jag kände ju hur det drabbade mig. Och Lena Nyman var fantastisk i rollen. Och det var en otrolig uppsättning. Det var första gången jag blev så här, det här, det fungerar. Det kan fungera. Underbart. Ja, men för mig var vi pratar Östersund på 60-talet. Ingen fast teaterensemble, Riksteatern kom dit. Utan det var det här. Att man liksom åkte in i amatörteater. Folkrörelsen var väldigt aktiv. Vi var likasinnande unga människor som höll på med det här. Repeterade, snickrade. Det var ett världsomspännande del över hela Sverige. Man träffade ungdomar från andra städer som höll på med andra. Det började, från början var det lika häftigt liksom att när liksom Tryggve kom med två stora reläer som han hade byggt ihop och drog det ena, så fan, ljuset liksom, alltså hela den där teatermagin som gick att skapa, det var utifrån det kom liksom. Och så hamnade man på scenen och så växte det därifrån, och så det växte. Det var roligt att höra er tala om något eller några ögonblick när ni själva har upplevt, apropå när du pratar om det du såg med Lena Nyman där. Jag menar inte att ni ska recensera er själva, men ögonblick antingen på scen eller i film, tv, där ni har känt att det har stämt, så att säga. Det finns ju produktioner och filmer som liksom, där man tycker att det har varit extra roligt.
Jag fick jobba mycket med Norén och Björn Melander och Lennart Hjulström och Gunilla Nyros och de där produktionerna. Då stämde det väldigt bra, kändes det som. På vilket sätt stämde det? Det var liksom att alla, det är precis det vi pratar om nu, att alla var där. På, helt och fullt och med själ och hjärta. Och ingen var där för sin egen skull. Fast man är, det var liksom, vi var där och berättade de här historierna om de här människorna. Det kändes otroligt roligt. Men sen har det ju stämt väldigt bra i andra sammanhang i livet. Sen är, ja, det känns som det stämts väldigt många gånger. Mm. Men det kanske var första gången då jag kände liksom att det var att nu stämmer allting. Mm. Och sen kan det också vara att i perioder i livet där man inte mår så bra. Och så kommer man till jobbet och så känner man nu allting stämmer nu. Allting blir bra när man är på jobbet. Och det var nog en sån period för mig också som gjorde att det blev så otroligt värdefullt att jag hade de här människorna. Och jag älskar dem. Nu har jag lämnat gått bort, men jag älskar dem till döds, de här människorna. För det var så, man fortsatte andas när man kom till jobbet. Men då var det riktigt, riktigt roligt. Det var Noréns text och det var skitbra skådespelare att jobba med. Det var riktigt roligt. Mm. Rolf? Jo, men det finns moment, många föreställningar där jag känner liksom. Men det har ju oftast varit det där i samklangen med publiken, när man känner att liksom, herregud, nu gör jag så här, så följer jag en hel publik med en och sådana där saker. Men det var naturligtvis väldigt speciellt. Jag spelade en gång Puck i Midsommarnattsdrömmen, den lilla elvan. och det är när man ger sig in i sådana repetition så kan man säga att det kan vara en kul grej och sådär. Men just det där att känna sig lätt och hitta rörelser som är lätt. Alltså det är sådana livsförhöjande ögonblick som gör att det stämmer liksom. Mm. Och det här känns ju som ett arbete där det har stämt när du har gjort det här. Skulle man kunna, kan man säga någonting om hur det är att nu spelar du är skådespelare, spelar skådespelare som i film spelar teater. Mm. Kan man säga någonting om det? Hur är det att göra det? Ja, det är lustigt det där, därför att filmen är på något sätt, när den väl sätts igång så är det som ett rusande tåg. Va? Och teatern har ju en repetitionsperiod som är oändligt mycket längre. Där man kanske liksom hittar någonting på en repetition och så har man några veckor och kämpar med att hitta tillbaka till det. Därför det ska återupprepa sig 60 gånger. Va? Medan filmen har ju den fördelen att när du väl hittar det där, pang, då finns du där liksom. Då finns det på tejp liksom, och så går du vidare. Va? Men då när du kommer in med teater som är en annan konstform, jag menar Cyrano de Bergerac till exempel. Och vi hade ju inte tid att repetera någon pjäs i 8 veckor liksom. Men det måste ju ändå slitas med en sån text för att vi ska åtminstone nå i närheten av en teaterföreställning. Nu räddas ju den scenen väldigt mycket av också Evas och Haralds förhållande, att hon sitter och läser högt replikerna och sådär. Men skulle man göra längre teaterscener så tror jag att man måste närma sig teaterns sätt att arbeta om man ska filma det. Och hur är det att spela skådespelare då? Ja, det här är ju en speciell skådespelare, så det funderade jag naturligtvis väldigt mycket på. Därför att varför tar de en skådespelare som kommer från den fria grupprörelse med ungdomar och så ska gestalta en person som är en stor diva på Dramaten? Men sen tänkte jag att det kan vara snarare tvärtom. Att jag försökte förankra honom i dagens samhälle, även fast han kanske är skriven lite grann hur det såg ut på Dramaten på 60, 70, 80-talet då. Va? Så jag menar, de rädslorna som Harald har och den speciella situationen han är i, de bär vi med oss i allihopa
med oss. Det är bara det att man visar det inte på samma sätt. Och plus att man kan gå over the top tack vare att han har fått en stroke. De människorna kan gå väldigt långt i depressioner, i våldsamma utbrott och sådär. Så att där litar jag på att det är inte så säkert Harald var så innan. Nej, just det. Nej. Jag har rätt i. Nu kommer jag ställa en fråga som... Om ni hade varit gäster vid Bergfält så hade hon ställt den här frågan. Mm. Därför ställer jag den också. Mm. Mest för att jag vet att ni kommer svara så bra på frågan. Ja. Vill du säga någonting, Lena, om skillnaden mellan det här och spela teater och film? Mm. Kan man säga någonting om det som inte är sagt 50 000? Ja, men jag brukar alltid säga, när jag fick frågan, när jag började filma så mycket och inte spelade alls under en lång tid, är det någon skillnad? Nej, det är samma sak. För det tänkte jag att det var. Men nu har jag tänkt efter lite mer. Och jag tycker inte att det är samma sak. Det är ganska stor skillnad. För precis det vi kan göra, kameran är så oerhört orättvis. Och så oerhört, du kan inte lura kameran. Och kameran läser varenda liten skitgrej som du försöker göra. För att visa att du minsann kan och du minsann. Och att det kräver en väldig ork. Hur har du försökt lura kameran? Jag har aldrig försökt göra det. Nej, jo, men det krävs en väldig ork. Att sätta sig inför en kamera och inte visa att man kan lira. Mm. Det krävs ett jävla mod att sätta sig framför kameran och inte visa upp allt man har lärt sig. Eller att man kan känna. Eller att man försöker bara lite grann. Allt det där, ja, det är verkligen så här, vad heter det, lackmustest. Ja, på att du kan bara vara där. Mm. Show up. Var där. Mm. I situationen. Mm. Och kameran avslöjar dig direkt. På scenen däremot, om man bara sitter och är, så är det ingen där som bara, har hon varit med och repetera? Har hon hoppat in? Hon agerar ju inte. Nej. Där har du ju liksom kropp och röst och allt. Det är ingen som ser in i din själ. Själen måste vara med på samma sätt, men det är så otroligt mycket större uttryck. Och det är en jädra skillnad, tycker jag nu. Och det förstod jag inte riktigt först. Eller. Så jag tror att det där, nu skojade jag när jag svarar, men det är en jävla disciplin att inte försöka lura kameran. Eller att man tänker att det där vet jag är fint, eller nu glimmar det nog till. Alltså, sen har man ju jobbat med skådespelare som är stora filmstjärnor, där man ser, aha. Det är så här han tänker. Han gör lite med ögonbrynet där. Och det funkar till en viss gräns. Men när jag blir riktigt berörd själv. Det är när människor vågar bara rycka bort alla sådana ambitioner. Mm. Bara sätta sig där och vara i situationen. Mm. Det var ett långt. Nej, det var jättespännande svar. Mm. Jättespännande. Vill du tillägga någonting? Nej, men jag skriver under på det. Och jag kommer ihåg att säga någonting för vi pratade om häromdagen. Mm. Men därför att ifrån den punkten jag började filma så har jag hela tiden då liksom växlat till teater, vilket alltid har skett. Då har jag sökt mig till det som har varit så långt ifrån filmen som möjligt. Men det menar jag, jag har inte liksom varit med i pjäser där man sitter i ett möblerat vardagsrum och pratar, utan det har varit Shakespeare, det har varit musikal. Då, ju mer kropp och rörelse och blankvers och så det smäller om det. Och så, därför att jag har känt att plötsligt så längtar jag till scenen. Och så när jag har gjort det så längtar man till att stå framför kameran och göra det andra som är så stor skillnad. Liksom. Jag kommer att tänka på det när du pratade om det här med att älska kameran och det där. Och jag sa liksom att... apropå syntes, jag satt där och funderade när du sa det. Jag undrar om det syntes. Du sa att du hade alltid älskat kameran. Jag sa att jag var lite kamerarädd de första åren. Och det var på den tiden när kameran var... alltså, det ser ut som ett liksom, bazooka-kanon. Liksom, så stor. Och de byggde stora rälser. Liksom, sådär. Och då kunde man få sådana där scener. På den tiden kostade pengar. Alltså filmen kostade pengar. 35 mm film. Liksom. Och så just om man skulle bara stå.
Och så skulle man titta i fjärran i någon slags känsla. Och så börjar den där åkningen 15 meter bort. Och man har egentligen ingen liksom. Och man känner bara hur något liksom. We come in to take you away. Haha. Och jag kände den där. Jag försökte gå emot just det. Ja, ja. Att jag kände mig lite grann som. Det blev en spänning i nacken. Så jag kände att huvudet gick så här. Jag var tvungen att gå och titta på tagningar. Det syntes inte, va? Men så var känslan. Och lycka för mig var när liksom de här började filmas handhållet. Liksom, när kameran var liksom, åkte och hade sig. Det gjorde mig. Hej, nu har jag fått en ny kompis. Men jag förstår. Alltså, det är ju väldigt. Det är mycket liksom, nästan som en raket. Som, det är stora maskiner. Men för mig har det alltid istället varit tvärtom. Att jag känner att nu kommer äntligen någon som förstår. Jaha, ja. Grattis. Tack. Och det så den rädslan, men den har du ju nött ner nu. Ja. Det finns en väldigt talande scen, tycker jag, i filmen när Eva ska försöka, hon klättrar upp för stegen där för att komma in via sin egen balkong, och så kommer Görel Krona ut där som nya ex-mannens nya fru, och så ropar hon: släpp inte taget. Mm. Jag tycker det är så fint. Ja. För det är precis det som både Eva och Harald gör på något vis. Att de släpper taget. Ja. Och det du beskriver, eller ni båda beskriver det med filmskådespeleriet, det känns som att det handlar om att släppa taget. Ja. Absolut. Och ställa sig till förfogande för vad som händer. Det är spännande. Så, för det är ju en tripp, det är ju liksom en, men det är ju safe. Vi vet ju att vi är safe. För det är en film. Vi blir liksom omhändertagna. Det är sådana som tar såna konstiga droger och gör det med, liksom, med läkare närvarande. Mm. Att det är liksom en att vi är ett säkert rum, så att man kan faktiskt släppa taget. Mm. Får jag fråga, har ni haft personer antingen som ni har som har blivit nära vänner, eller som ni bara har sett upp till eller beundrat, som ni har kunnat inspireras av för att kunna släppa taget? Någon skådespelare eller regissör eller vad det nu kan vara som på något vis har hjälpt er att komma vidare. Antingen genom att titta på det eller genom att jobba med det. Mm. Kanske inte just till viss del kanske släppa taget. Men jag måste... jag fick den stora äran att jobba en hel del med Ernst Günther. Och jag gjorde en tv-serie med honom på 6 delar, hade liksom, ja, det kändes som en avhandling i tågkommunikation som han gick liksom och bar på ett stort manus. Och så jag tror att han skulle göra Änglagården andra sommaren, och han såg mig bära på mina manus. Jag var ju med hela tiden där. Så tog han upp en sån här svart anteckningsbok, och så slog han upp första sidan där, så stod det: Änglagård andra sommaren. Så här ska ett manus se ut. Han var beredd på den där liksom, där det totalt handlar om att släppa taget. Va? Men jag tror nog att det mer för min del har det handlat om att släppa taget tillsammans. Att hoppa tillsammans. Att man har en regissör som inte knuffar ut den, utan håller den i handen, och så slänger vi oss ut. Och framför allt medspelaren. Mm. Och det har varit många. Namn, vi vill ha namn. Nej, men... jag har några namn. Ja, bra. Ja. Och det är väl Gösta Ekman som bjöd upp mig. Det är du som har sagt att vi måste bli uppbjudna. Och det är sant, han bjöd upp mig redan när jag gick på scenskolan. Och frågade om jag ville vara med i en film. Så Picassos äventyr som han så tag och gjorde. Och han tog liksom ett slags ansvar för mig på ett sätt som var... Och hjälpte mig på ett personligt plan och yrkesmässigt att släppa taget. Han var väldigt uppriktig i sina råd som han gav på inspelningen. Och vi filmade ihop igen när jag precis hade gått ut scenskolan. Uppbjuden igen av Gösta. Och det var otroligt. Det gjorde att man vågade liksom känna på hur det skulle kännas. Sen var ju Bo Widerberg ett väldigt bra instrument för att släppa. Han var ju bara liksom hela personen. Han var ju bara ett stort släppt tag, om man får uttrycka sig så. Det var liksom han
pushade en till knuffare lite ibland till att hela tiden släppa taget. Han kunde sitta under tagningar, så kunde han sitta och göra, klättra upp i dekoren och sitta och göra små konstiga pappersbollar som han slängde på honom när han var i bild. För att man skulle liksom, han ville hela tiden rycka en ur att ingenting, man skulle släppa varenda livbord. Och det var väldigt stor hjälp. Var det stor hjälp då eller blev det senare? Stor hjälp då och senare. Ja. Att man fick med sig otroligt mycket som jag har haft väldigt glädje av hela livet faktiskt. Mm. Fantastiskt. Mm. Hörrni, tiden går ju fort när man har det som vi har det. Mm. Frågan är om det är så att det sitter någon eller några där ute som har några frågor eller funderingar, så får man hemskt gärna sträcka upp en hand. Vi har en hand där och en hand där. Ska vi har en mikrofon där som vår mikrofonpia kommer att hjälpa till med. Får hemskt gärna säga. Det var den mannen i rutig skjorta var först där. Ja. Du får gärna säga vad du heter. Samuel. Sam, ja. Yes. Först och främst kul att se er. Fantastisk film, jag blev verkligen djupt berörd stundtals gånger. Först och främst snabbt tänkte jag bara på det här ni sa med att inte lura kameran. För jag vet att De Niro en gång sa i en intervju att det var just att förmågan att bara sitta där och bara vara är vad han anser vara absolut svåraste. Och jag vet att Bradley Cooper en gång bröt ihop när han förklarade hur, när han lärde sig att bara liksom sluta lura kameran. Liksom han blev emotionell för det var en så svår grej. Men till min fråga, jag tänkte... Rolf, du har sagt förut att din process av att gå in i en roll är som att man ska iväg och resa och hoppas att man har med sig rätt saker i bagaget. Och det här är ju två karaktärer med väldigt starkt emotionellt bagage. Känslorna ligger verkligen till ytan hela tiden. Och min fråga är då egentligen, hur är processen när... av att lasta av det här bagaget som man har spenderat liksom veckor på att bära med sig under inspelning och antagligen månader att liksom lasta på under förberedelserna. Mm. Är det något som man bara släpper så där på en gång eller är det en process som tar tid tills man kommer tillbaka helt och hållet till sig själv? Jag skulle tro att för min del så liksom bollar det här lite fram och tillbaka. Den här packningen kan ju vara allt ifrån att manuskriptet är med till när det gäller Haralds del så har jag en idé om hans rörelsesätt. Det är konkret. Jag måste veta det här med stroken. Jag har en idé om han ska förbättras under resans gång. Var är det möjligt i filmen att de här sakerna kan ske? Det är väldigt konkreta saker. Jag kan också ha lite små idéer. Sen kan det fyllas på. Jag är mycket glad för en del, apropå käppen då, att ett moment och det är när Harald ska kyssa Eva för första gången där utanför teatern. Den fanns lite grann som en idé att liksom, eller den kom en bit in i inspelningen liksom, skulle du vilja hålla käppen? Mm. Och så förvirrar han henne där och så attackerar man. Det är sådana små idéer. Allt används inte, men en del är användbart. Så jag kommer inte liksom helt nollställd till inspelningen. Utan det finns idéer. Mm. Tack snälla. Så vi hade redan någon ytterligare? Ja, hallå, tjena. Björn heter jag. Jo, men angående de här idéerna då som du har tagit med dig. Jag var väldigt nyfiken på arbetet innan på kammaren. Hur mycket sitter ni hemma och tragglar repliker? Hur ofta får ni träffas innan för att hitta den här tryggheten? För jag antar väl att ni inte bara dyker upp på dagen och sen så finns det där. Utan, ni får inte 8 veckor som du sa då, men ni kanske får någon tid tillsammans. Så. Mm. I det här fallet så hade vi inte mycket tid att träffas. Vi kände inte varandra. Nej. Vi har inte träffats. Sverige är ju ganska litet på så sätt att man känner väldigt många som håller på med samma sak. Men det gjorde ju inte vi.
Så det var lite grann, hej ja. Rolf, Lena heter jag, så kastade man in i det här. Fast vi hade en läsning, genomläsning några veckor innan. Precis. Tror jag. Ja. Men sen det där apropå att man förbereder sig hemma och tragglar. Alltså inte att man tragglar, att man lär sig, men jag har behov av att förbereda mig något otroligt mycket. Och läsa och läsa. Jag börjar liksom, så fort jag vet liksom att förhandlingarna pågår nästan, så börjar jag liksom jobba med manuset. För det är så vansinnigt skönt det här att vara så förberedd och så slänga allt överbord när man börjar jobba. Men då finns det där på något sätt att man känner att jag åtminstone förberett mig väl. Och sen vågar man se ut på den här hala isen eller den här stormiga seglatsen. Egentligen så kan inte jag säga att jag lär mig texten innan inspelningen börjar. Men jag lär mig allt om texten. Mm. Så att själva det där att replikerna kan sätta sig, det kan ske under veckan innan eller sådär. Men jag kan scenerna så otroligt bra. Men det har också, och det är också skillnaden mot teatern, där du måste kunna texten så jäkla bra därför att den ska sättas, va? För att öva man, tycker jag, repliker på samma sätt som på teatern, då är det väldigt lätt att du tjatar sönder om de låter onaturliga. Så att jag bejakar mer att liksom att du kan texten, sen om något ord blir lite annorlunda eller någonting, men det viktiga är ju medspelaren, vad du får som gör att förändra det, att du är öppen för det, va? Men sen hade vi också, vilket tror jag var väldigt bra för filmen, du fick dit en fysioterapeut, ja. så vi jobbade tillsammans med en fysioterapeut också och valde scener som sen, övningar som hon hade, som kom med, ballongen blev vi väldigt förtjusta i och sådana där saker. Ja, för det, man vill ju att det ska vara på riktigt och att det ska vara rätt. Och att inte någon som jobbar med det här ska säga så där skulle man aldrig ta en strokepatient och så. Så att vi hade väldigt hjälp av henne och hon kom med idéer på hur vi skulle kunna jobba och göra övningar. Ska vi se om vi har någon ytterligare fråga. Någon? Där har vi en hand till. Om ni sitter längre bak får ni sträcka upp båda händerna så vi ser. Hej, jag heter Anna. Mm. Och jag tänkte höra, vad har varit era största utmaningar med just dessa karaktärer? Någonting som ni brottades med eller som med rädsla? Eller de största utmaningarna? Börja du, Rolf, för jag får tänka på det här. För min del kunde jag nog känna lite grann att det var viktigt att hitta den här balansgången i Harald, att han inte bara blir liksom ett bergatroll, om du förstår vad jag menar, att liksom man hittar en balansgång, att han också har liksom när det blir på, att han inte bara blir en karikatyr helt enkelt, va? Och jag en konkret fråga liksom som jag bar med mig hela tiden. Det var egentligen som gav näring åt det arbetet, var att om du bjuder hem en kvinna på middag och öppnar dörren i kalsongerna, då är du i min värld körd. Och att lyckas med den uppgiften, trots att jag visste att jag hade ett manus som hjälpte, det sysselsatte jag mig mycket med. Att försöka plisa, att liksom snälla göra mig värdig att få träffa henne igen. Det är så roligt, där vi spelade in den scenen så var ju kameran med mig utanför dörren, och en crew, ett team, är ju otroligt disciplinerad. Det är ju ingen som lägger sig i scenerna och börjar liksom, men i det här fallet när han öppnar då i kalsonger och glömt bort, och vi har sett hur Eva förberett sig ut naglarna och liksom verkligen, hon är jättetaggad på det här. Och sen när han då säger, ja men vi ses en annan gång, vi tar det här en annan gång, och fin du är, och drar igen dörren, då sa våran kamerakille som jobbade med kameran, som heter August, han bara, vilken jävla skithög, sa han innan vi ens hörde tack från regissören. Och jag bara kände, ja, jag håller med, det där sög verkligen. Men utmaningen med Eva för mig, det var också det, exakt som du säger, balansgången. Att hon inte ska vara, för att hon är ju, när vi börjar är hon ju väldigt ödslig. Och hon har liksom,
gått i pension, mannen har gått ifrån henne, hon är överbeskyddande med sonen, hon verkar inte ha några vänner. Allt hon liksom kan tänka sig göra, det är liksom att städa ugnen och gå igenom garderoben och att liksom hålla den balansen, att det inte ska vara för att hon är en sån tråkig tönt, utan att det är att så där gör livet med människor. Plötsligt sitter man i en situation som man bara är, det är jättetomt och det är jättekonstigt och man känner sig jätteensam. Och det är inte för att man, att det är livet som gör det, att det inte är Eva som det är så mycket fel på. Och den balansgången, att det också skulle vara trovärdigt att hon är så där ödslig utan att man ställer ut henne. Det är egentligen en utmaning alltid när man jobbar, att man får inte ställa ut karaktären om man spelar någon jättefarlig människa eller någon väldigt olycklig människa. Man måste ju alltid vara, hitta den jädra balansen. Och människor är ganska obalanserade. Men det är alltid svårt tycker jag. Men det tycker jag är väldigt fint med filmen. Just att det, och sättet hur ni spelar det. Och det här menar jag inte låta insmickrande. Men det är det som jag tycker gör det remarkabelt. Hur ni gestaltar de här personerna. Hur det är skrivet och regisserat. Mm. Men framförallt hur gestaltningen är. För att det är ju roller som så lätt skulle kunna tippa över till att det blir schabloner. Mm. Men ni fyller det med en sån ett sånt vemod och liksom ett slags komiskt, vad ska man säga, apropå Gösta sa ju alltid, eller alltid, men ofta använder han ordet melankomisk. Ja. Och det tycker jag är så fint, för att man tror ju på de här, man tror på Eva och Harald och man skrattar inte åt dem, utan man skrattar åt situationerna som de hamnar i, och det framstår som fullständigt trovärdigt alltihop. Tycker jag. Mm. Vad nu det? Ja. Nej, men nu har inte recensionerna kommit. Så kom ihåg om ni hörde det först. Ja. Vi ska se. Har vi tid för någon mer fråga? Om det är någon som sitter och brinner av livet. Där har vi en herre i mitten som nu kommer få. Det kommer ta lite stund att få mikrofonen, men det är bara trevligt att då får publiken hjälpas åt lite grann och alla känner sig inkluderade. Även ni där uppe också. God dag där uppe. Ja. Då ska vi se. Tryckas på någon knapp? Nej, du behöver sitta. Nej då. En mycket praktisk och konkret fråga. Och det viktigaste, vad heter du? Ingemar heter jag. Ingemar, jättebra. När började den andra akten? Det är bra. Är du filosofilärare, Ingemar? Ja, när... Vem vill svara? Vem, för vem? Och för filmen eller för vem av personerna? Det är valfritt. Jag tror att för Evas del börjar andra akten när hon blir ju så otroligt störd över hans beteende på teatern, där han plötsligt sitter och kallar henne vid fel namn och säger att hon kan intyga, och han sitter och bara blåljuger. Och för henne är det liksom så hon är ju professionell. Så jag tror att hennes andra akt så smått börjar när de köper den där glassen. När de går iväg och har mitt i det här, när hon är på riktigt arg och berättigat arg. När han säger, vill du ha en glass? Där någonstans tror jag hon, där inleds hennes andra akt. Att hon liksom, ja, då vill jag käka glass. Och det är så oansvarigt och det är så olämpligt. Och där tror jag hennes andra akt drar igång lite grann. Har han? Ja, jag sitter och funderar på om han har varit i andra akten hela tiden. Eller? men jag skulle jag säga liksom att om jag sätter det i relation till Eva, så är det nog den här punkten jag pratade om tidigare. Från att det kommer någon form av syster Ratched Ylva som egentligen heter Eva. Någon sjuksköterska som har något konstigt annat jobb som man inte vet vad det heter. Nej, men där när hon ger honom motståndet, då tror jag att han börjar se någonting annat. Det. Och paradoxen är ju att när de gör det, så öppnar de också upp för varann. Mm. Att mötas på ett nytt sätt. Mm. Eller hur? Mm. Jag tror att det här får ni slå upp i efterhand, för det här kommer från hjärtat, men
om det är David Copperfield eller Oliver Twist, jag tror det är David Copperfield, när David Copperfield kommer till London, så står det någonstans hos Dickens att han, David Copperfield, säger eller tänker: I looked at nothing that I knew of, but I saw everything. Och lite så är det med de här. Att hon vet ingenting om det teater. Och han har inte sådär någon relation till det här. Nej. Helt plötsligt så öppnar de upp askan i varandra. Men att de är från så skilda världar och så träffar de varandra, så kommer båda två hem. Och det är ju också, det är en version av, som om det var nu David Copperfield eller vad. Ja, vi får googla. Någon kan väl googla. Men sen kan jag säga, liksom, för om jag skulle se kritiskt på Harald, så skulle jag nog vilja säga att när han får det här brevet och hon åker iväg med tåget. Mm. Där borde hans andra akt verkligen ta fart. Mm. Ska han träffa henne igen, så får han skärpa sig. Ja, visst. Men det var som vi talade om innan, att det öppnar ju upp för den tredje akten. Och fjärde akten och femte akten. Om Ingemar orkar. Ja, det är båda armarna upp. Ja, men du ser ju så vänlig ut. Så vi tar en fråga. Bara för att det är så roligt. Var har vi mikrofonen? Bara så att det hörs ända upp. Där, mitten, andra bänk. Hej, tack så jättemycket för en fantastisk film. Isa heter jag, och Harald blev upprörd över att Gasta för den rollen. Fick Rolf Gasta för sin roll och Lena då? Oj, här! Tack för den sista frågan! Ja. jag fick kind of. För att det var väl det vi gjorde egentligen, därför som vi läste tillsammans för att se. Jag vet inte om det var en form av audition som Harald blir. Så jag tror inte du behöver. Jag vet inte om det var, men det var nog det. Men jag har lärt mig av min man som är regissör. Han sa liksom, tveka aldrig, för att man vet inte, även om alla vet, eller de som är intresserade kanske vet att du kan lira. Så vill man se, om du ska spela en rysk prinsessa, så vill man se dig som en rysk prinsessa. Att du liksom, det är väldigt mycket enklare att förstå om du gör en tejp. Och numera behöver man inte springa till kontor och sådär och sätta sig och träffa folk. Utan du gör väl en self-tejp. Mm-hmm. Så att man... Jag tror att jag auditionade. Jag tror att det är så. jag tror att det var nog både och, att man fick reda på att du var intresserad och du hade nog fått, skulle man veta det, så hade du nog varit på. Men jag tror att det var det var väl ett sätt liksom att kolla, liksom kemin. Så det, sen kan ju vi båda liksom säga som Harald, och det är bara en jävla svepskäl för att man ska klara. Man kan lära sig utantill. Ja. Så här är det, klockan är 9:15 och vi har, ni har ju jobb att gå till imorgon kanske, och vi har folk från scenskolan här som ska ha tidiga lektioner imorgon. Mm. Jag tycker att vi börjar. Förlåt. Utan manus, det är svårt. Ja. Jag tycker vi slutar som vi börjar. Mm. Nämligen med en stor applåd till Rolf och Lena. Tack så mycket. Oh, wow. Thank you. Tack så mycket. Tack. Tack snälla ni, och ta det vackert hem. Tackar. Tack snälla ni. Gå på bio. Alla måste gå på bio.